I den här filmen ska vi ta och titta lite grann på hur man snabbare kan derivera. Istället för att behöva använda sig av definitionen för derivata. Det här med limus f av x plus h minus f av x dividerat med h, att man sätter upp differenskvoten. Vi ska försöka komma fram till regler som gör att det blir lite lättare att derivera. Och då kan vi börja med att titta på funktionen f av x är lika med 2x. Ritar vi den funktionen så blir det ju en rät linje. Det där är en linjär funktion. Och derivatan är ju tangentens lutning. Och tangenten till vilken punkt som helst på den här, det är ju på den räta linjen. Så f'(x) här borde vara lutningen på linjen helt enkelt. Och det är ju k-värdet 2. För att visa det så använder vi derivatans definition också. Se om det funkar där. Och derivatans definition ser ut så här. f'(x) det är limus och går mot 0. F av x plus h minus f av x genom h. Den där kommer vi använda på flera exempel här, så jag ringar in den. Så. Och vad händer här då? Ja, f av x plus h, det är ju när vi sätter in x plus h istället för x i själva funktionen. Då får vi ju 2 gånger x plus h. Minus f av x som är 2x genom h. Och förenklar vi det i detta fallet så blir det ju då limus h går mot 0. Det där blir 2x plus 2h minus 2x genom h. Och det blir ju limus 2h genom h. Ännu så länge kan vi inte sätta h lika med 0, men om vi förkortar här så får vi limus h går mot 0 för 2, och den där är ju 2 alltid. Oavsett vilket h-värde vi sätter in. Så för om f av x är 2x, vi sätter in det i funktionen och då får vi fram att f'(x) är 2. Och det är det vi kom fram till, att lutningen är ju 2 på den här. Vi tittar på ett annat exempel. Om vi har funktionen f av x är lika med x2. Det där är ju en andragradsfunktion, vilket gör att vi får en parabel om vi ritar den. Och det betyder också att vi kommer att ha olika lutning på tangenten beroende på vilket x-värde vi väljer. Men vi gör likadant. Vi ska använda oss av definitionen här. Så vi kan ju börja med att sätta upp vad f av x plus h är. Det är ju x plus h i kvadrat. Vi sätter in x plus h istället för x i funktionen. Och det där är en deriveringsregel. Det får vi x2 plus 2xh plus h2. Så f av x plus h är det här, f av x är x2. Då sätter vi in det. Och då skriver jag inte upp den här utan jag går direkt till den här. f'(x) blir i detta fallet då limus h går mot 0. F av x plus h, det var det här. x2 plus 2xh plus h2. Det var f av x plus h. Minus f av x som är x2. De där x2 tar ut vartannat.
vilket betyder att vi får bara det här kvar. Och då kan vi bryta ut ett h ur täljaren. X plus h innanför parentesen där. Och då får vi h där. Och då kan vi förkorta bort h där. Och i och med att vi har förkortat bort h så har vi blivit av med h i nämnaren. Vilket betyder att då sätter vi att h är lika med 0. Och då får vi bara 2x kvar. Så har vi funktionen f av x är lika med x2. Då kommer derivatan att bli 2x. Alltså beroende på vilket x vi sätter in så får vi olika lutning på tangenten. Vi får olika derivata. Den här skissar man y är lika med x2 eller f av x är lika med x2. Så ser den ju ut något sånt här, va? Något sånt. Alltså om vi sätter in x är lika med 0 här. Då får vi 2 gånger 0. Och tittar vi om x är lika med 0, då har vi lutningen 0. Sätter vi in 1 så får vi 2 gånger 1. Det blir 2. Sätter vi in 1 här så får vi en positiv lutning. 2 blir det. Sätter vi in minus 1, x är lika med minus 1. Då blir det 2 gånger minus 1, det blir minus 2. Och det stämmer med tecknet. Och ritar man det noggrant så ser man också att det blir minus 2. Så när vi deriverar f av x är lika med x2 så får vi ett sätt att räkna ut derivatan beroende på vilket x-värde vi har. Och då får vi 2x. Alltså har vi f av x är lika med 2x, då får vi lutningen 2. Har vi f av x är lika med x2, då får vi 2x i derivatan. Då ska vi ta en till här. Då tar vi f av x är lika med x3. Då blir ju f av x plus h blir ju x plus h upphöjt till 3. Alltså det är 3 likadana parenteser. Och räknar man ut det, då får man x3 plus 3 x2h plus 3 xh2 plus h3. Ni kan ju testa själva och sätta upp 3 likadana parenteser och multiplicera ihop. Då får ni det här. Och då gör vi likadant igen. F av f'(x) det är limus h går mot 0. F av x plus h, det var ju det här. x3 plus 3x2h plus 3xh2 plus h3. Just det, det var den. Minus f av x som är x3, minus x3 genom h. Och då ser ni att likadant som här så tog x2 ut vartannat. Här kommer x3 ta ut vartannat. Och vi får limus h går mot 0. 3x2h plus 3xh2 plus h3. Genom h. Och sen bryter vi ut ett h, för det har vi i hela täljaren. Då får vi 3x2 plus 3xh plus h2. Vi förkortar bort h-et och vi får kvar 3x2 plus 3xh plus h2. Och då sätter vi att h blir 0
Och kvar får vi bara den här 3x2. Så ska vi försöka hitta ett samband här då. Har vi funktionen f av x är lika med 2x, då blir derivatan 2. Har vi f av x är lika med x2, då blir derivatan f'(x 2x. Och har vi funktionen x3, då får vi 3x2. Om funktionen då är f av x är lika med x4, då kommer derivatan alltså bli 4x3. Och så vidare. F av x är lika med x5, då blir derivatan 5x4. Så tittar vi då på den regeln som vi kan säga att vi har kommit fram. Att om f av x är lika med x upphöjt till n, så blir f'(x lika med n gånger x upphöjt till n minus 1. I praktiken kan man då tänka sig att n åker ner framför och så minskar man den med 1. Hur ser det då ut om vi har f av x är lika med 3x2? Då skulle f av x plus h var lika med 3 gånger x plus h i kvadrat. Och sen sätter vi in det i den här. Så får vi se vad det blir. Ja, förenkla det här först kanske. Det blir 3 gånger x2 plus 2xh plus h2. Vilket blir 3x2 plus 6xh plus 3h2. Då får vi f'(x är lika med, tittar vi på den, så är det limes f av x plus h. Limes h går mot 0. F av x plus h, det är den här. 3x2 plus 6xh plus 3h2 minus f av x som är 3x2 genom h. Ja, 3x2 tar ut vartannat. Vi får 6xh plus 3h2 genom h. Vi bryter ut ett h och får 6x plus 3h genom h. Förkorta bort. Sätt att h är lika med 0 och då får vi 6x. Alltså resultatet kan man tänka sig att 2an åker ner, precis som vi gjorde här. En åker ner framför och multipliceras och så får vi, minskar vi en med 1 som exponent. Exakt likadant här alltså. Vi får 6x, alltså ner med 2an framför. 2 gånger 3, det blir 6. Minskar vi den med 1. Så till exempel då om f av x är 4x3, då får vi att f'(x är ner med 3an framför. 3 gånger 4 är 12. X. Så minskar vi den med 1. 2. Alltså den allmänna formen k är en konstant gånger x upphöjt till n.
Då blir f'(x) k gånger n gånger x upphöjt till n minus 1.